Hej, nu är vi på Arlanda och snart går våra plan till Paris. Och det är faktiskt första gången på jättelänge som jag inte har druckit någon droppe alkohol innan flygning. Eftersom jag är så flygrädd så brukar jag dricka 2-3 öl. Men nu har jag ju gått i flygterapi och träffat kaptenen Anna och psykologen Eva Russ som har hjälpt mig väldigt mycket med hur jag ska tänka och vara väldigt positiv och att flygning är inte farligt och jag måste släppa min kontroll och lita på att piloterna är så himla utbildade och duktiga och proffsar på det de gör så att det kommer inte att hända någonting. Så att än så länge känns det jättebra. Jag är lite nervös, men det är ingen fara. Det är inget så att jag känner så här nej, men ja, vi får se, men det kommer nog gå bra. Hej, jag heter Lena. Jag är flygvärdinna idag ombord på SAS-planet SK-571 till Paris. Och vi har Linda med oss ombord, men det har gått jättebra för henne. Men ett litet råd om du är flygrädd, så säg gärna till personalen när du kommer ombord så blir vi uppmärksamma och kan hjälpa dig att göra obehaget förhoppningsvis lite mindre. Vi sitter här på en liten taverna någonstans inne i centrala Paris just nu. Jag och min hustru Jonas, Sara, Sebastian och Sjökex som står bakom kameran just nu. Jag beställde precis in en bärs här inne av jumbo-storlek faktiskt. Extremt nöjd med detta val. Kanske lite grann i grösta laget, men jag tror att det kommer att rendera i att efter ett litet tag kommer vi att stämma upp till sång allihopa. Eller åtminstone jag då. Linda sitter sidan om och känns det att vara framme här i Paris egentligen? Alltså det är sjukt skönt att vara i Paris. Jag tycker fan Paris är en vacker stad. Jag kände så här direkt jag kom till hotellet och fick komma in på hotellrummet. Jag bara, det här är fantastiskt. Jag vill bo här, så att Peter. Så jag skulle ringa min bror och berätta att ja, Paris är fantastiskt. Jag tycker bra, bla bla bla. Jag tycker bara att det är jättefantastiskt. Så jag skulle beställa en liten öl med sugrör som vi får som vi släppar. Så då tog jag en liten bärs och kom den här in. Ja, så nu så känner man att det så kul. Ah, oui, champion, c'est pas possible.
den om det finns. Halv glas. Det är nästan. Okej, och sen tar jag med mig sprit. Oh, I would recommend some sauce, which is this one, which is very nice. So we have for some Swedish people tonight, 3 plateau prestige, not 1, 3. So we will see if they can eat the whole thing. So let's go and let's see their face. No, we're gonna go this way. All right, I'll show you. I'll follow you. Beat.